Man måste köra fullt och det är som sagt, ingen vet, det slår om det börjar regna eftermiddag eller någonting och då har man ingen tid så är man ute, så det är bara full rulle som gäller. Vilken balansgång! Snabbare 4.51 alltså med oprovade grejer. Ball of flame. 4.26 turister på